i början och körde jag en mindre bil. En bil och släp och trailer har jag nog kört sedan 78-79 någonting. Nu kör jag i Sverige, i Stockholm och däromkring. Och i södra Sverige. Lite i norr ibland. Det började jag med i maj 2002. Jag är i Sverige 2-3 veckor i sträck. Där bor jag i lastbilen och det är väl både positivt och negativt. Särskilt på vintern när det blir kallt och man ligger i, man inte har något jobb på helgen. Och bilen står hela helgen om man ligger i den då. Då kan det bli lite, om det är 10-15 grader kallt och svårt att och ha värmen igång, för det tar ju på batteriet och då får man inte köra med bilen heller för avgaser och tydligt. Men det är, jag har en bror i Stockholm så jag brukar åka hälsa på honom då lite grann sådär. På nätterna sätter jag ju på värmen och så när det är just det termostatreglerat, så ställen på 20, 22, 23 grader och så stänger han av sig när han kommer upp i temperatur och så startar han. Så han går ju inte hela tiden. Men det är ju en liten plåtlåda man lägger i, så den blir ju fort avkyld. Så om det är 20 grader till exempel, då går det knappt att ligga där någon längre tid. Duscha och sånt där, det kan man göra på Viking i Stockholm, där har de en chaufförsdusch. Och sen har jag lite kontakter i Stockholm, sen ja, gamla arbetskamrater som man känner sen man bodde i Sverige. Brukar få komma till stället där de jobbar på natten. Och då kan jag få låna dusch. Där kan jag väl även få låna tvättmaskin och tvätta ibland. Brukar sätta igång tvättmaskin och sen hänger de upp den och torkar den åt dem. Och sen knackar de på dörren vid 6 på morgonen och kastar in den här torkade tvätten. Den är regel hopviken och så. Ja, sen har jag ju 2 döttrar i Mariestad i Sverige som jag. Jag brukar ju få en trailer på fredag kväll eller lördag neråt Göteborg och Kungälv. Så då brukar jag åka dit och hälsa på dem och sådär. Så då brukar jag vara där på helgerna. Och på kvällarna då slutar man i regel med 4, 5, 6, ja det kan bli 7, 8 också. Och då ligger man i Vikinghamnen i Stadsgården eller på Silja i Värtan, som jag är i Stockholm. Och är jag på väg typ till Norrköping eller något så lägger man sig på sån där lastbilstopp. Att ligga på eftervägen är inte någon. Det är både mörkt och kan vara lite riskabelt i dagens läge. Det har ju hänt lite saker och ting. Så. Jag sover i lastbil 3 veckor. Det kan ju vara bra ibland. Och det är inte som att sova hemma riktigt säng. Det är det väl inte. Men man har ju hållit på med det här livet mestadels av tiden att man har legat till lastbil. Det gjorde jag ju även i Sverige. Då låg jag ju 2-3 nätter i veckan. Körde linjebil mellan Stockholm och Göteborg. Men den här bilen är ju utrustad med både mikrovågsugn och kylskåp och
Så man äter väl frukosten ibland för det mesta i bilen. Och så kan man väl ta någon mikrovågsmat på kvällen och någon pizzabit eller något sånt där. Annars så försöker jag nog äta ett lagat mål mat ute. Så man håller sig inom husmanskosten och dylikt. Det kan ju bli lite dåligt med det om man skulle äta lastbil. Just den här sammanhållningen som chaufförer har, de sitter ofta på fik och pratar om i flera timmar. Det är nästan mest sådana som kör, ja, kör på nätterna, som kör linjebilar mellan, ja, Stockholm och Göteborg. Och de har ju olika chaufförer då. En del som kallas lots, de lastar ju och lossar på dagarna. Sen har du ju nattchaufför, han kör ju i regel en 50-60 mil då på natten. Han kan ju åka halva sträckan och sen byter de bil där och sen åker han hem igen. Just det här med när man går in på ett fik så här, på om man skulle köra natt någon gång. Så då går man mest in och tar den där timmen som man har. Men sen kan det ju hända att man kommer in någon som man känner som man inte har träffat på 5-6 år. Och sen sitter man där och pratar rätt så när det har gått ett par timmar. Så därför brukar man försöka undvika att gå in på fik. När man kör linjebil och sånt, då har de ju regel kommunikationsradioapparater emellan. Så då kan man ju ha följe, så då kan man ju språka med varandra. På vintern då kan det ju vara, ja, det kan bli omslag om man flyttar sig. Det kan ju vara plusgrader och så kommer man in i någon, ja, mindre parti som kan vara minusgrader och varit lite blött under dagen. Eller. Så man får vara på sin vakt. Man vet aldrig när den där halkan riktigt, och det är ju den som är det farligaste. Det är ju just där på hösten när första halkan kommer. Hur längre fram man kommer på vintern så och sen när snön kommer då kör man på ett annat sätt. Just det här på första halkan är nog riktigt lite otäck, och man är inte riktigt beredd heller att den ska komma. 360. Ja, en dag den kan vara att man får en trailer på Viking, kommer in ifrån Helsingfors 9:30 på morgon. Så lossar de den båten och så klockan 10 kan man regel få åka koppla. Då kan man få åka till
Norrköping och Lossa, då har du regel draklast på 66 pallar godis från Fatser i Finland till Cloettas lager de har i Norrköping. Så när man har lossat den då kan man få åka till Eskilstuna och åka och hämta en lastad trailer där, så ställer man den här trailern där. De har två trailer om dagen som går ifrån en firma i Eskilstuna som har, som lagrar kylskåp och köksartiklar och allt som. Så det går två trailer därifrån. Så då kopplar man en sån lastad och ställer man, backar man in till den tomma då. Så får man regel åka till Viking och lossar, ställa den, och så går han ut till Åbo då klockan 8 på kvällen. Och sen vissa dagar kan man få köra lokalt i Stockholm. K
kopplar runt trailer och får åka ut till en speditionsfirma och lösa styckegods. Då kan man ha en 4-5 utkörningar runt om i Stockholm. Antingen får man lasta trailern eller så får man åka och ställa av den och så får man åka hämta en ny trailer och köra ut lite till runt om i Stockholm. Och sen lastar man upp en trailern på eftermiddagen på terminalen och sen har man några ställen man hämtar lite gods. Då kör man på timtid och så då har man då kör man inte mer än en 10 mellan 10 och 15 mil eller mellan 5 och 10 mil. Det är lite olika. Men då kan man ha en hel dag på timtid. För man får ju köra en 9 timmars körtid. När man har kört 4,5 så måste man ha 45 minuters rast. Så kan man dela upp den där på 3 omgångar eller man kan ha en halvtimme och sen ta en kvart. Men man måste ha 45 minuter på 4,5 timmar. Ibland kan du man råka ut för något, det händer efter vägen, man får en punktering och då byter man ju regeln, men då tar det bortåt en timme att byta ett däck om det sitter fast då. Det är 10 bultar man ska hålla på och skruva på sig. Men sen kan det ju gå sönder. Jag var ute för ett tag sedan nu då gick det en luftledning som bara hoppade av i en hopsättning eller konan släppte så han röret trillade ner så all luften den for rätt ut sig. Så jag försökte hissa upp hytten men jag kom inte åt. Det var så trångt där så jag fick ringa till verkstad och så ringde de och beställde en bärgningsbil som kom och hjälpte mig till verkstaden och sen fick de skruva den en massa grejer för att kunna laga. Men efter 2 timmar så var jag på rull igen. Och man försöker ju att få ihop det om man har möjlighet. Men man har ju inte mycket verktyg med sig heller. Man kan inte ha hur mycket som helst. Men annars så har de ju mycket jourjobb och sånt. Men det är väldigt dyrt att ta ut sådana. Så behöver man inte så försöker man väl undvika det egentligen.
Jag kör ju en finsk registrerad bil i Sverige. Det kan vi ju göra nu när vi har gått med i EU. Och sen om det är populärt för svenska chaufförer och svenska åkerier, det vet jag inte. Men det är ingen som har sagt någonting till mig i alla fall. Men man är ju sig själv närmast nu när jag flyttar hit och fick det här erbjudandet. Så tyckte jag lite att då kunde man ju vara här och sen kom man tillbaka till Sverige lite ibland. Och Sverige känner jag ju till, har jag ju kört nu sen 78 någonting, så man har ju sett det. Finland är ju lite svårare och just det här man inte känner riktigt var man är och vilka vägar man ska åka. Så det är lite tryggare att köra i Sverige. När jag fick det här så tycker jag det vart riktigt bra.